placerar två eller fler hemmalag från Allsvenskan eller Superettan. Efter att Norrby gick upp i höstas kan även Borås Arena sälja sig till den skalan. Norrby ansluter till Superettan efter att ha avfärdat Assyriska kvalet på ett imponerande sätt. Norrby är på väg uppåt i seriesystemet och kanske dröjer inte länge när vi går ett derby på Borås Arena. Scenen, Marcus Översjö, Simon Eriksson, Norrby alltså. Vilka är ni? Nej du, kan man fråga sig. Hur är Norrby enligt dig? En fantastisk familjär klubb som är lag nummer två i staden då. Älvsborg är fortfarande det stora laget i Borås, men vi ser oss som lillebror och trivs väldigt fint med det och kan därefter jobba i väldigt lugn. Men som sagt, en familjär klubb. Många som spelar i klubben ända från ungdomslagen upp till A-laget är fostrade i Borås och är från Borås födda. Så att, väldigt familjärt, måste jag säga. Mm. För de som ser det som en mörk fläck på kartan, vad är Norrby för dig, Simon? Ja, men det är mycket som Marcus beskriver. Väldigt familjärt och en otroligt stark grupp som jobbar jäkligt hårt för varandra i alla lägen. Vad har ni för förväntningar i år som nykomlingar i Superettan? Ja. Vi måste titta på det. Ja, nej, men det är väl ganska såklart att alla tippar att vi ska bli bland de sista klubbarna. Och vi kan köpa det. Men man kommer nog se ganska tidigt att vi är lite mer att räkna med än att bara banka hem oss som 15 eller 16 laget. Sen får vi se hur långt det går. Men vi har en otrolig moral och jävligt taktiskt kunniga, så att det är styrkan tycker du i truppen? Ja, det tycker jag. Väldigt många av oss är fostrade i Älvsborgs ungdomsakademi och fått en bra skolning där. Så att ja, det ser man ganska tydligt. Hör sedan nu Anders att här finns det liksom fighting spirit. Exakt. Det är väldigt intressant också, jävligt taktiskt kunniga. Det känns, hur tycker du det känns då? Snabbt få snappa upp direktiv. Ja, men att man hela tiden kan lita på sin motståndare. Om en kliver upp i press så vet man exakt var de spelarna som är närmast in till en, vart de befinner sig på plan. Så det finns en väldigt trygghet i vårt försvarsspel. Och vet vi att det sitter på ett bra sätt i matcherna så kommer det även lösa sig ganska bra offensivt. Så det kan man se ganska tydligt. Och det ser man i vår kvalmatch mot Assyriska också. Där vi manövrerar ut dem på ett ganska enkelt sätt i två matcher. Ja. Simon, det var lite turbulent förra sommaren, eller i alla fall jag läste det, var inte säkert att du skulle bli kvar. Och är det lugnt och fridfullt nu? Nu är det lugnt och fridfullt. Nu har du byggt en bra organisation så att den har satt sig nu. Det funkar fantastiskt bra. Men nu är jag så 54 mål framåt på 26 matcher. Det fanns en anledning till det också. En i alla fall, en av de anledningar som kanske inte finns kvar nu. Nej. Jasovat. Tufft att ersätta. Absolut, en fantastiskt bra fotbollsspelare. Men gruppen får ta ansvaret och det har de visat att under träningsmatchen här, så det, vi jobbar vidare med det. Och får vi se vem som kliver fram. Ja, precis. Nästan 100 matcher i Superettan. Du har lite ansvar jämfört med de andra i truppen där, Max. Ja, det kan man säga. Men jag trivs jättebra med det. Vi är en härlig grupp så att jag får figurera lite som pappan där. Som 28-åring. Men det är jäkligt kul. Och jag tror att vi kommer göra det bra. Det är jättemånga spelare i truppen som inte har fått visa vad de kan heller. Inte fått spela en enda superettad allsvensk match. Och är runt 25 års ålder som är jättesugna på att visa vad de går för. Mm. Spännande att se. Det är bra med härlig optimism. Frågan är om Norrby klarar sig kvar den här säsongen. Vi kan väl stämma av lite grann med er. Det finns ju mycket expertis här ute såklart. Ja, jo visst, med stark lagmoral kommer man långt. Det blir en plats på den övre tabellhalvan till och med för nykomlingen Norrby. B-jorad, det blir den minsta möjliga marginal. Eller C, helt enkelt nix. Norrby är ändå ett av de lag som har spelat allsvenskan innan. Ja, det var ett tag sedan.
men dock. Ja, som väntat. Säger du, Marcus, du har ju spelat en del i andra klubbar. Ja. Lagets nivå kan ju du. Ja, nej, men det är, som sagt, det är lite siffror. Utifrån vad jag hör hos många som inte är från Boråstrakten så tycker jag 63 är ganska så bra procent. Snackas om ännu högre siffror. Så att, nej, 30% funkar alldeles utmärkt för mig. Så att, nej, det är som sagt inte så noga för mig vad det står där. Beskriv din ledarstil, Simon. Jag jobbar väldigt öppet med spelarna. Kommunikation hela tiden. Kanske lite som en handbollstränare i när de tar timeouter. Det är ändå killarna som är på plan som har en känsla där ute. Sen får jag ändå summera deras känslor och våra känslor vid sidan då, och sätter vi det efter det sen då. Så att, väldigt öppet ledarstil. Det funkar också nu när ni kommer upp i Superettan, men lite, när det inte finns så mycket erfarenhet. Det är Marcus som får vara den kanske. Ja, precis. Nej, men det gör jag absolut. Det är väldigt engagerat både på plan och vid sidan. Så att, ja. Funkar bra. Du sa till mig att ni kommer bli jobbiga att möta. Det kommer det bli. Vi gnuggas. Vi gnuggar på bra. Vi har en gnugga. Jesper Brandt. Kommentera. Mm. Vad är det mer för? Få upp dem nyförvärv igen. Kan du få det igen? Det är någon man ska titta på här. Till exempel Max Watson fick ju förlängt lån. Eller har han skrivit på nu eller förlängt lånet från Jönköping? Det har gjort. En otroligt duktig, lovande mittback med starka ledaregenskaper. Så trots unga åldrar. Så att han kommer ta kliv i sin personliga karriär om inte han gör det med Norrby. Och så lite skolare från Älvsborg också. Ja. Ja, så det är kul att se. Hur tänker du med i grunduppställning då? Ni ska vara jobbiga med att 4-3-3, 4-5-1, 4-4-2, 3-5-2, 5-3-2. När vi pratade i telefon så sa vi det är väldigt mycket siffror. Det förändras väldigt i... Nej, det gör det inte. Vi har en grundfilosofi och den jobbar vi utifrån. Och sen kan vi styra den eller svänga på den lite grann beroende på vad vi har att tillgå för dagen, vilka vi möter, är det konstgräs eller naturgräs. Lite detaljer så som vi kan brilla lite. Man är ett gnuggande lag, eller man är ett lag som känner att det är svårt att möta. Konstgräs, är det stor skillnad att spela på konstgräs då? Södermax? Ja, inte så mycket. Om det är en riktigt bra hästplan så tycker jag att det är inte någon skillnad direkt. Men det kan vara lite problematiskt på våren när man spelar på riktigt fina konstgräsplaner och sen så kommer man till någon härlig vårplan som är lite för torr. Då kan det bli lite annorlunda, absolut. Ja, för jag hörde någon tränare sa till mig att det var svårt att det här som vi gamla spelare i skolan, att man flyttar block och man ligger rätt i positioner och det är man nöjd med som man gjorde mycket med till exempel när man tränar Lagerbäck eller landslaget, man skulle ligga i position och så. Men ett konstgräslag nu, det gör man inte på samma sätt. Stämmer det? Man inte ligger och avvaktar lika mycket, vad säger du? Det är väl både och det där. Jag tycker det är jäkligt viktigt att man ligger i sina positioner faktiskt. När man är mer oskålig i press, alltså, är det svårare att ligga så avvakta? Det är svårare att komma in i pressen, för bollen flyttar sig mycket fortare. Du kan ju spela på färdig tillslag. Ja. Så att, en riktigt dålig gräsplan är inte fel. Det är bra. Ja. Det blir svårt kanske på Borås Arena, men vi brukar ju knälla på det när det var Älvsborg som var i Halmstad, var det inte så? Var du med då, Max? Nej. Man får hög gräs och för lite plan. Ja, just det. Nej, det får vi inte. Jag vill klippa in, ja. Se vad ni fixar det. Tack så hjärtligt. Okay. Tack, Sigurd och Marcus.